Välkommen till Operation Redline. Operation Redline, dag 1. Vi har lite situationssittrapp här. Fiendens, de vet att vi kommer någon gång, eller möjligen. Vi har ju byggt upp då en taskforce i området, så att, och det har ju varit ord från presidenten och så vidare, så att de är ju beredda på att det kan hända någonting. Men de är inte på tårna, så att säga, utan det verkar som de tar det rätt lugnt hittills. Det verkar inte förekomma några caps och sånt, till exempel. Vi har rules of engagement. De ser ut som så att vi får naturligtvis angripa syriskt stridsflyg som utgör ett hot. Och detsamma med luftvärnet. Det finns en nolltolerans för kollaterala skador, så det är bara de målbyggnaderna som är angivna som mål som får träffas. Allt annat är typ barnhem och förskolor. Och det finns civilt flyg i luften som naturligtvis inte heller får angripas. Ryssland finns ju i närheten också. De har 2 stycken no-fly zoner. En söder om Cypern där de har sitt hangarfartyg. Och då har de utlyst ett område runt om där de inte vill se något NATO-flyg. Sen finns det runt deras flygbas och ner mot Tartus. Där de har just nu ett flottbesök, en slavakryssare som besöker. Så den vill ni inte bråka med, och ni vill inte flyga in i no-fly-zonen och bråka med deras flygbas eller sådär. Där de har en S-300-anläggning stående, till exempel. Vädret är preset Scattered 7, det vill säga det är ett par lager med moln, utspridda moln, men för det mestadels klart. Molnbasen är 11 000 fot. Vinden är 6 knop på 320 grader, alltså väst-nord-västlig. Datumet är 11 augusti 2012 och tiden är 8 på morgonen ungefär. Jag tänker mig att efter att vi har kommit upp i luften så kommer vi förmodligen vara klara inom 60 minuter. Så att efter 60 minuter ungefär kommer jag beordra att vi återvänder till bas. Är vi inte klara med, har vi inte slagit ut huvudmålet då, så får vi slicka våra skador och inse att vi har förlorat första rundan. Men jag tror att vi kommer att lyckas. Vi har 2 lufttankningsflygplan som ligger i viken söder om Incirlik, bägge 2. Det är en av varje, en KC-135 och en KC-135 MPRS med såna här drogues. De ligger på lite olika höjd också, så att det ska inte vara någon kollisionsrisk. Ni har fått uppgifter för vilka frekvenser och vilka tackan de har. Vi har en AWACS som cirklar öster om Cypern. Vi har en rote med störflyg. 2 stycken EA-6B som heter Trash. Och de startar från Incirlik tillsammans med oss andra. Sen kommer USS Toledo att gå upp nära ytan strax norr om Syriens norra gräns mot Turkiet och skjuta luftvärnsrobotar mot Hama-flygbasen. Dagens uppdrag löses av 5 stycken flights. Vi har Sting, Squid, Rattler, Venom och Hornet. De är uppdelade på 2 stycken strike team med 2 olika uppgifter. Strike team Alpha ska slå till mot CERS Hama, en forskningsanläggning öster om staden Hama.
Det är ett av de primära målen. Sting kommer anfalla med Mark 83-or. Rattler, som är då F-16, kommer att stå för SEED mot de SA-2 och SA-3-anläggningarna i närheten och eventuellt annat. Och en flight med två Hornet, Squid, kommer att angripa samma luftvärnsrobotsystem då, eller mål på basen med sina splitterbomber. De har fått såna här JSAW. Så att förhoppningsvis så kommer luftvärnet på Hama att förbli dött. Strike Team Bravo ska slå till mot SA-5-man som är lokaliserad till Cuveires. Den har ju så pass stor täckning så den täcker ju faktiskt ända ner till Hama. Och det är två flights som har tilldelats den uppgiften. Venom som består av F-16 som kommer att först angripa med Harms. Och sen Hornet flight som består av Hornets som kommer angripa SA-5-man med JSAW. När Bravo är klara med sitt uppdrag så kommer vi övergå till CAP för att skydda Strike Team Alpha om det skulle behövas. När Strike Team Alpha är klara, om de blir klara så att säga i förtid, så är uppdraget egentligen över. Så att då behöver vi inte hålla på och trilla runt på syriskt område och bli nedskjutna eller något sånt där dumt. Och det är ju naturligtvis stridsledningens uppgift att se till att vi är på rätt plats för rätt tillfälle och inte trillar in i något flygangrepp eller något sånt där. Så här har vi då Sting som är våran anfallsstyrka. Som består av Shooter och Tet. Ni har vilka baser ni startar ifrån. Ni har brytpunkterna och ni har frekvenserna. Så stril 1, det här gäller ju alla då, ligger på 266. Och det är det jag tänkt att human stril ligger på. Stril 2 är ju den frekvensen som är inställd i Mission Editor på maskinen. Tower, this is Sting Flight, reporting in with Union Flight. Sting, ready to bomb those Confederates at Gettysburg? Permission to depart when ready, over. Repeat.
Glöm inte att slå på fusen på dina bomber. Annars kommer jag att aggressa dig vid svart. De sätter jag på första i rummet. Aegis, ta skottet, annars kommer skater råka illa ut. Jag har Aegis och allt på fienden. Aegis rätt. Aegis rätt. Mark på den klockan 12. Skater på den klockan 6 nu. Rabbit, Venom flight flyg övergår till air-to-air och passerar via Hatay sen söderut mot Hama. Bra, det startar 4 till flygplan från Al-Qasai, du ser söder om Hama. Har staden i sikte. Dengfly, du kör på det, väg in i målområdet. Till och inte missta oss Falcons bara, så står vi i målet så länge. Falcon Flight har skickat iväg ett gäng gejsals mot det som vi misstänker är SA-5-erna. Okej, shooter, går du in först? Och gå in först. Jag har flygplatsen inom sikte och gå in i ett fartyg. Du har 4 mål mellan 32 meter till 43 meter. Sonic, fortsätt norrut så kan du hjälpa Haggis med mixen igen. Jag tror jag är fientliga nu. Altitude. Kör du, inga bomber iväg. Jag var inte säker på anfallet, så gå in du. Jag får nästa mink 21. Marchman, mink 21. Okej, jag går in igen då. Het, riktning 231, 24 kilometer. Altitude. Fox 3. Altitude. Dash, mitt sätt. Shooter, åtminstone en målbyggnad där i band. Det går in för ett andra anfall så vidare att du kan ta det. Shooter, MiG 29, riktning 292. Du ser ring klockan 12 nu. Det är 14 kilometer. Closing fast. Ja, uppfattat. Shooter. Agera mot primärmålet istället. Primärmålet är dolt av rök. Altitude. Tätt splash. Kör du, Pico. Gör så, ta primära målet med dina bomber så säljer jag en sista bomben för flygplatsen då. Uppfattat. 16 hos minut. Rabbit, har jag fortfarande ett sällskap i området? Ja, det har du. Riktning 291, 15 km closing. Uppfattat, jag håller utkik. Jag går in och lägger en morgongåva på flygplatsen bara. På banan för att markera vårt missnöje. Målet försvann. Flygplan
zonar riktning 308 och typ 10 km nordväst om Hama. Repetera riktning. 308. Kör du ser inga rödpelare i den riktningen? Shoot, jag tror det var en F-16 som blev skjuten. Jag har fått att jag håller utkik efter fientligt. Men Stinger Flight håller på att röra sig utåt. Jag har någonting visuellt kring klockan 12 dock. Av vattnet. Ready from Reagan. Shoot on Reagan! Ring 1-3-5 för... Vad är det för... Höjd 5000 meter över havet. Shooter Fox 3. Jag har den. Shooter Splash Suspect Fish Bed Bank Position. Höjd riktning 2.0 där. Målet. Vägarna har målet. Går in. Chester blir jagad av målet. Tent around from active. Shooter final approach. Bana 2-3. Ställ ut flapp ner på vägen. Så sen kommer in, vi bryter ned vind. Blir det höger eller vänster att man kommer ifrån in från bana 23-hållet?